Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Förra avsnittet, den om Rusty Nail, avslutar jag ju med att säga att nästa avsnitt borde handla om en gindrink. Frågan var ju bara vilken. Ett sånt här viktigt beslut behöver ju både vara välgrundat och förnuftigt. Så efter att ha lagt pannan i djupa veck i säkert 1 eller till och med 2 mikrosekunder bestämde jag mig för Martinez. Alltså inte gin och tonic eller dry martini, vilket kanske förvånar någon. En som inte blev förvånad, det var jag själv. Men så har jag ju känt mig själv i hela mitt liv också. Nej, Martinez alltså. Och det är inte ett val baserat på att jag sitter på en massa onödig information om den här drinken, utan det är bara för att den är så god. Faktum är att det lilla jag visste om Martinez innan jag gjorde mina efterforskningar för det här avsnittet var att man ibland säger att det här är den felande länken mellan Manhattan och Martini. Att den utvecklades från Manhattan och att Martini utvecklades från Martinez. Men jag har mer känt det som om Martinis bara trängt sig emellan rent kronologiskt. Men jag vet en som inte skulle hålla med mig. Det är O.H. Byron. I hans bok The Modern Bartender's Guide från 1884 beskriver han Martinez som en Manhattan fast med gin. Det här ska vara det första nedtecknade receptet för en Martinez. Men hur användbar är den informationen? Karl har ju 2 olika Manhattan-recept på samma sida. Nej, då känns Jerry Thomas som en mycket bättre källa. För i hans The Bartender's Guide från 1887 får vi till slut ett riktigt recept på drinken. Jerry berättade gärna att han under sin tid som bartender på Occidental Hotel i San Francisco minsann skapade Martinez. Men sanningshalten i det här är rätt frågasatt idag. Till exempel finns inget spår av drinken i hans 1862 års utgåva av The Bartender's Guide. Sen har vi en samtida bartender, Julio Richelieu, som i vissa kretsar anses vara upphovsman. Idag går det ju inte bevisa vem av de båda som har rätt. Det här är ju inte en helt ovanlig situation när det gäller populära drinkar. Vad som däremot är ovanligt här är att det uppstår en rivalitet mellan San Francisco och staden Martinez. Båda gjorde nämligen anspråk på skapandet av drinken och påbörjade därmed ett över 100 år långt lokalpatriotiskt krig. Det hela gick så långt att man tog upp frågan i domstol 1983 där San Francisco tilldömdes äran. Låt vara att det var en fejkad symbolisk rättegång i The Court of Historical Review. För att placera den instansen på den juridiska kartan kan jag nämna att det är samma domstol som beslutade att fortune cookies uppfanns i San Francisco och inte i Los Angeles. Man förklarade att Elvis Presley tveklöst är död. Man kan ju tycka att det inte borde behövas, men det här är ju USA och här får ju kändisar aldrig dö i fred. Antingen är den avlidne inte död eller så ligger det en konspiration bakom dödsfallet. Det är något väldigt onaturligt att dö en naturlig död för kändisar i USA. I Elvis fall användes det faktum att hans mellannamn, Aaron, stavades med bara ett A på hans födelsebevis, men på hans gravsten stavas det med 2 A som bevis för att han fortfarande levde. Men stavningen med 2 A är den traditionella bibliska stavningen som Elvis själv föredrog. Så pappa Vernon såg till att det hamnade på gravstenen och den stavningen används idag som den korrekta. Aaron fick han sannolikt heta för att det rimmade med hans tvillingbrors namn, den dödfödde Garon. Vidare sa man att Albert Einstein aldrig mötte Marilyn Monroe och att legenden om Askungen har sitt ursprung i Italien snarare än Frankrike, Kina eller USA. En appellationsdomstol i Martinez ändrade senare San Francisco-beslutet. I Martinez-versionen hävdas det att en guldgrävare klev in på en bar i staden Martinez på 1860-talet efter att ha gjort ett stort klipp. Han ville fira och bad om något extra. Bartendern rörde ihop vad han hade, döpte den efter staden och resten är, som man säger, historia. I San Francisco-versionen är det Jerry Thomas som uppfinner drinken på det lyxiga Occidental Hotel, som sagt, specifikt till en gäst som skulle resa till, ja just det, staden Martinez. Jag gissar att striden egentligen handlar om Martinins ursprung och dess betydelse som ett kaliforniskt kulturarv och drinkens internationella särställning som cocktail.
Här skulle det ju passa att beskriva hur martinis utvecklades till martini. Men eftersom jag känner att martini kommer behöva en hel svit av avsnitt sparar jag den historien tills dess. Vad jag däremot borde göra här är ju att bränna av historien om hur martinis troligtvis uppstod som en variant på den whiskybaserade Manhattan. Likheten är ju lätt att se. Vi byter ut basspriten och saken är biff. Men när jag använder en London Dry Gin är det garanterat inte vad som användes ursprungligen vid drinkens tillkomst. Av den enkla anledningen att London Dry inte var allmänt tillgänglig i Amerika förrän långt in på 1890-talet. Det var mer troligt att ginen var av Old Tom-typ. Eller kanske ännu mer sannolikt att det var holländsk Genève som användes. Dels för att den var allmänt tillgänglig i USA under den här tiden. Men också för att jämfört med en Old Tom gin så är Genève av en mer maltig stil och ton. Så det gjorde den enkel att ersätta whiskyn med i en Manhattan för att skapa den första martinis-drinken. Och där har jag ännu en resa att ta upp i något av martini-avsnitten. Den nederländska Genèven till 1700-talets gin craze i London till dagens dry gin. Men nog snackat, nu är det dags att testa. Den här ser ju god ut redan i glaset. Det är en vacker drink. Och smaken är ju så delikat. Här finns lager på lager av smaker. Där finns enbär, självklart. Men det är körsbär och örter som vinner på ett torrt sätt. Och efter att ha tagit en liten sipp av ren maraschino-likör, vanilj och mandel också. Detta är nog den mest klara 6:an av 6 jag har betygsatt så här långt. Det kommer att bli svårt att toppa denna med ett eget recept inför Take 2. Men tills dess, skål och mixa lugnt.